Jaha, då har jag äntligen kommit fram till Bäckmässan. Jag börjar ju dagen väldigt bra genom att äta frukost såklart. Och händelserna som jag har skrivit i bloggen. Sen så fortsatte jag med att hoppa på fel tunnelbana och hamnade en station bort. Så jag var tvungen att åka tillbaka och vänta. Och sen var det ett kalasfullt tåg jag skulle med. Massvis av folk. Alla ska in samtidigt. Och här står jag nu ute i snödrivan. Jag ska gå in och registrera mig just nu. Jag har varit där inne, men det var så mycket folk där så jag hoppade ut. Och så vill jag inte filma alla såklart. Vi ses snart igen. Hej då. Thank you.